kommer det en polska ifrån Torsång. Som ligger då mitt emellan Falun och Borlänge. Typ. Efter en spelman som hette Haglöf. Och det fanns ju en Haglöf som gjorde ryggsäckar, så därför brukar den här polskan kallas för ryggsäcken. Det finns egentligen inget samband. Den går i D-dur. Och till mina elever så kan jag säga att jag tror att jag har ändrat stråkföringen.